Varmt välkomna till Visma Commerce seminarium där vi ställer oss frågan, vad har vi för väder egentligen? Jag måste säga att det är riktiga kämpar som har tagit sig hit. Måste vara grymt intresserade av upphandling och hur vi utvecklar vår offentliga affär i Sverige. Nej, vi ställer oss frågan idag om varför lägsta pris fortfarande dominerar upphandling Sverige. Jag heter Marie Seder och jag är vd för Visma Commerce och väldigt glad över att vara här i samarbete med offentliga affärer. Och jag är väldigt glad över vår kompetenta panel som jag tänkte välkomna upp här. Vi börjar med Martin Kruse, verksamhetsområdeschef Arbetsförmedlingen och vice ordförande SOI. Tack. Härligt att ha det här. Tack. Så har vi Johan Linander, sales director från Tandstål, just det, som levererar tjänster inom välfärdsteknologi till äldre, funktionsnedsatta och kroniskt sjuka. Stämmer bra. Jobbar mycket med offentlig sektor. Just det. Och så har vi Johan Svedberg, upphandlingsexpert och jurist, som brukar ha mycket spännande åsikter inom detta område. Ja, härligt att ha det här. Innan vi dyker in i frågan och får er reflektion över varför lägsta pris dominerar upphandling Sverige, så tänkte jag att vi skulle gå igenom några grunder egentligen kring samhällsfrågan, vad säger lagen, och även titta på statistik som vi har tagit fram. Och om vi börjar då helt enkelt med samhällsfrågan. Vi har ju varit på många seminarier här i Almedalen och som pratar om hur nyttjar vi våra skattemedel på bästa sätt. Effektiv offentlig upphandling. Vi har en ökande åldrande befolkning, ett ökat behov av välfärdstjänster. Och vi måste nyttja våra skattemedel på bästa sätt. Är det då bästa sättet att utvärdera på lägsta pris? Får vi mest för pengarna då? Eller är det någonting annat? Effektiva offentliga inköp. Tittar vi på den nationella upphandlingsstrategin så förtydligades det i nya LOU att man skulle kunna till exempel ta mer hänsyn till livscykelkostnader när man gör utvärderingar och upphandlingar. Vi har även i grunden Agenda 2030. FNs medlemsländer har satt en global agenda för en hållbar samhällsutveckling. Och Sverige har ambitionen att vara ledande i den här utvecklingen. Och offentlig upphandling är ett prioriterat område. Och ett av delmålen handlar också om att främja hållbar offentlig upphandling. Och när nya LOU infördes i januari 2017 så var det baserat på EU-direktiv såklart. För ökad flexibilitet, förenkling, möjlighet att ställa fler krav när det gäller sociala och miljöhänsyn till exempel. Och finns också en ambition att underlätta för små och medelstora företag att delta i affären till offentlig sektor. Har vi lyckats med det här då? Blev det så här? Har vi förenklat? Är det mer flexibelt? Ställer vi andra krav? Utvärderar vi på annat än lägsta pris? Och har det blivit lättare för små och medelstora företag att delta i den offentliga affären? Vi kommer komma in på de här frågorna en del under dagens seminarium. Men det kan ju bli lite trassligt det här med utvärderingsgrunder. Och vad säger lagen egentligen? Och vad är bästa pris? Vad är lägsta pris? Vad är pris? Vad är pris och kostnad? Johan, ja, du som är jurist. Ja, det vet ju ni som är här. Ni är ju tappra själar i upphandlingens tjänst, måste ni vara, som kommer hit i det här otroliga vädret. Men då vet ni säkert att man tidigare kunde bara utvärdera på lägst pris eller ekonomiskt mest fördelaktiga anbud fram till och med 2016. 2017 la man till ett litet kriterium som är då kostnad, som ni ser, som kom med. Och det är nytt, och det är bland annat lite oklart egentligen, kan man säga, exakt vad det innebär för skillnad. Men tanken där är att det ska vara möjligt att titta på andra saker, framförallt på livscykelkostnader, utöver det som kanske normalt ingår i anbudspriset för en produkt. Det kan vara sådana kostnader för transporter, utsläpp, det kan vara om man använder vissa råvaror, kostnader för att destruera eller deponera möjligen en produkt till exempel, kan det vara.
Det har man öppnat upp för att det ska bli lättare att ta hänsyn just till miljöaspekter, och det huvudsyftet med de nya upphandlingsdirektiven och LOU är ju att det ska vara hållbara företag som säljer hållbara produkter. Och då har man gett den möjligheten, kan man säga, kort. Bra. Har vi grunderna för det helt enkelt? Ja. Och Visma Commerce, vi har kikat lite närmare på statistiken. Hur används de här utvärderingsgrunderna enligt nya lagstiftningen? Och förra året i Almedalen var egentligen första året som vi kunde göra ett stickprov och se på siffrorna hur det ser ut. Och tittar vi på den totala marknaden utan avgränsning till bransch, så ser vi att utvärderingsgrundpris används till nästan 60% av totala antalet upphandlingar. Och bästa förhållandet mellan pris och kvalitet, ungefär 40%. Så ser ni den lilla, lilla gula cirkeln. Det är utvärderingsgrunden kostnad. Tittar vi på hur det såg ut innan nya lagstiftningen infördes, så var det fortfarande en liten övervikt på lägsta pris, men det var lite mer jämnt fördelat mellan ekonomiskt mest fördelaktigt och lägsta pris. Och dyker vi in egentligen och tittar då på vårt stickprov som vi presenterade i Almedalen i fjol. Det är den mittersta kolumnen. Om vi jämför den med 2016 innan lagstiftningen infördes, så ser vi faktiskt en ökande trend att utvärderingsgrundpris fortsätter dominera. Jag ska notera här att den mittersta kolumnen är egentligen 8 månaders statistik, för det var det underlaget vi hade då när vi gjorde stickprovet. Och kolumnen som är längst till höger, det är senaste 12 månaders perioden. Men här ser vi en trend, tycker jag, att det går mot en utvärdering med högt fokus på pris. Vi har tittat på ett urval branscher. Det här är byggnadsanläggning. Samma indelning här i kolumnerna innan lagstiftningen, den nya LOU, infördes. I mitten har vi stickprovet från i fjol, och sen så har vi senaste 12-månadersperioden. Även här en ökande trend med fokus på pris som utvärderingsgrund. Tittar man på hälsovård, så har det ökat om vi jämför med 2016 års siffror, men ungefär likadant som förra året. Och sista stickprovet vi har tagit är inom IT och datakonsulttjänster. Även här ser vi en trend att det är utvärderingsgrund pris som är dominerande. Vad säger leverantörerna då om det här? Vi skickade en enkät där drygt 390 leverantörer svarade på hur man upplever upphandlingar i Sverige från olika perspektiv. Och på frågan, har ni någon gång funderat på att lämna anbud men därefter avstått? Svarade 83% att ja, så var fallet. Och faktiskt en stor del av dessa hade avstått på grund av för högt fokus på pris. Man säger helt enkelt att kravspecifikationerna är irrelevanta och omöjliga att uppnå. Upphandlingar överlag har för stort fokus på lågt pris. Chansen att vinna upphandlingar är för liten. Och det här är ju verkligen illa. Vi går miste om så många fina anbud, tror jag, om den här uppfattningen får spridning. Och vi behöver verkligen diskutera frågan. Är det så att vi har för stort fokus på lägsta pris? Men mina slutsatser innan vi dyker in och får en reflektion här är att tittar vi på statistiken, så ser det ut som att det är mer fokus på lägsta pris. Och vi tar egentligen inte möjligheterna som nya LOU ger att till exempel använda livscykelkostnadsanalyser i våra upphandlingar. Utvärderingsgrunden kostnad används i stort sett inte. Den syntes inte ens på staplarna som vi hade med när vi jämför utvärderingsgrunderna. Och jag tror att vi behöver en fördjupad diskussion om hur ställer vi krav och hur använder vi utvärderingsgrunderna. Och kanske också, vad är rätt fokus? Innebär det, om vi utvärderar på pris, innebär det då att vi till exempel inte
ställer kvalitetsparametrar eller ställer krav som rör miljö eller sociala hänsyn. Jag öppnar där och jag bjuder in Martin till en kommentar där först. Precis, tack. Ja, jag ska väl kanske då börja lite för att kanske få det att hetta till lite. Nej, det behöver inte betyda naturligtvis att man kan ju absolut göra en upphandling och vara väldigt tydlig med de krav man är ute efter och så här vill jag att det ska se ut, det här är mina kvalitetskrav och sen egentligen bara ha då pris som kriterium och det är ju, kan jag tycka, principiellt okej. Sen är det väl så att det är nog väldigt sällan det ser ut så. Och det är väl det egentligen som är det intressanta här. Och framförallt de här trenderna som man kan se i era mätningar, de är ju intressanta för att alldeles oavsett vilka osäkerheter som finns i mätningen så får man väl förutsätta att det finns någon form av likformighet i mätningen. Och då är det ju någonting som händer. Så att, men om vi börjar den att det är ju inte principiellt fel. Pris är ju en faktor som man inte kan bortse från och som är ganska viktig att hålla ner i kostnader. Men i realiteten så tror jag det är så att vi har nog kanske upphandlingar som till stor del fokuserar för mycket på pris och därmed tappar både liksom, ja, innovationskraft och kvalitet som leverantörerna kan erbjuda. Kommentar där, Johan? Ja, men jag skulle inte vilja bolla in det som du var inne på, Johan. Hållbar upphandling, hållbara företag, hållbara produkter och tjänster. Vi som leverantör vet ju det att när det är full fokus på pris och det inte är tillräckliga skalkrav, kvalitetskrav eller användarkrav så blir ju konkurrensen också lite snedvriden. Det vill säga att vi vill ju arbeta tillsammans med upphandlande myndigheter, samverka, lära och faktiskt bygga ett hållbart upphandlingssamhälle. Så där tror jag det blir viktigt för oss som leverantörer att ta taktpinnen och bjuda upp och faktiskt ta dialogen med upphandlande myndigheter i tidigt skede. Istället för att lägga över pucken till myndigheterna att agera på. Jag var här igår och lyssnade på ett seminarium och då var det Skanskas Sverige-VD som kommenterade att det var sånt högtryck och högkonjunktur, många affärer att springa på och Skanska har fokus på hållbarhet och miljö. Så det är inte alltid man lämnar anbud om det är enbart fokus på lägsta pris. Jag tänker att man går ju miste om en hel del fina, bra anbud om man gör så. Men också även för mindre företag som kanske inte har volymer att konkurrera med lägsta pris. Hur ser ni på det här? Missar vi någonting här för samhället? Jag tror du är rätt på det du säger och det som Skanskas VD nämner här. Att ofta stora aktörer börjar mer och mer välja var man ska lämna anbud. Och där blir det extra viktigt att vi är lyhörda i branschen. Inom offentlig upphandling och faktiskt tar det på allvar. Var är vi på väg? Var kommer vi vara om 5-10 år om vi inte samverkar bättre? Jag tycker också det är ett väldigt bra exempel det som hände idag när du låg på LinkedIn, Johan. Här är ett extremt stort intresse kring den här frågan. 2 minuter efter du har gjort ett inlägg så börjar kommentarerna droppa in. Ja. Högt och lågt och en hel del sunda tankar och idéer både från leverantörer och upphandlande myndigheter. Ja. Är det svårt att ställa proportionerliga krav? Hur gör man med skallkraven? Är det liksom miljöhänsyn och så som trycks in där och sen så utvärderar man på lägsta pris? Jag tror att det finns en större fråga här som är ganska viktig att adressera. Och det är ju så att om man tittar inifrån en upphandlande myndighet, vad är det som händer egentligen? Vad är det som gör att man publicerar ett förfrågningsunderlag och begär en anbud? Det finns naturligtvis ett behov i den här organisationen och det finns ett samspel där inne. Och därför vill jag komma till den här frågan om hur leds våra kommuner, regioner, myndigheter och så vidare. Därför att det offentliga inköpet behöver få en mer framträdande plats. Alltså man lite för ofta betraktar det kanske som en avtalsfabrik där man kanske till och med uttrycker som att ja, vi har ett avtal som går ut, vi behöver ett nytt. Det här är vardag, påstår jag, för många av SOIs medlemmar som jag också företräder. Och jag känner igen det själv. Och det som måste till, det är att man tar ett verkligt grepp från ledningshåll och säger att
våra inköp. Det är ett verktyg för att utveckla vår verksamhet och därmed då skapa förutsättningar för affärer som har högre ambitioner då, kan man väl säga. Och sen kan det vara miljökrav, det kan vara sysselsättningskrav, men framförallt då kanske ja, men, life cycle kost, alltså vad kostar den här lösningen oss över tid. Men det är väldigt svårt att göra sådana liksom, lite mer då, om man säger, avancerade upphandlingar om man inte har kanske till och med kravet inifrån att nu vill vi ha en affärsmässig lösning på det här som har högre ambitioner. Hur mycket påverkar budgetarbetet hur man kan jobba med utvärderingskriterier? Jo, vi pratade ju lite om det i morse och jag tror det kan vara så utan att på något sätt dra alla över en kam, men visst, möjligheten att ställa att utvärdera på någon sorts livscykelkostnad. Men vi ska veta att väldigt ofta så har man årsmässiga budgetar så att säga och det finns någonting lite inbyggt i det kanske att det handlar mer kanske om att använda de medel man har och sen så får man lösa liksom support och vad det kan vara sen efteråt. Det finns kanske inbyggda incitament som driver oss dit hem. Och även det påstår jag då är en ledningsfråga. Jag vet att ni på Arbetsförmedlingen har jobbat en hel del med kategoristyrt inköpsarbete. Kan det vara ett sätt att dela in, kategorisera, sätta rätt resurser på mer komplexa områden och på så vis frigöra tid för att kanske jobba mer långsiktigt med upphandling och utvärdering? Absolut, ja. Det kategoristyrda arbetet ska ju ge just det. Det ska ju ge en strategisk dimension på inköpsarbete. Det bygger ju väldigt mycket på tvärfunktionalitet. Där lämnar man lite grann av det här stafettloppet, att någon tänker ut vad man behöver och sen så lämnar man över det till en inköpsavdelning som jobbar lite och lämnar tillbaka ett avtal. Det bygger på tvärfunktionalitet, det bygger på att man ska utgå från organisationens övergripande mål. Och det menar jag, det är naturligtvis ett väldigt bra arbetssätt för att så sakteliga få in mer av det här. Vad är vår vilja, vår ambition med den här affären? Johan Svedberg, vi har tidigare diskuterat överprövningar här i Almedalen. Ja, precis. Och det var 2 år sedan som vi hade temat varför är det så mycket överprövningar och vad kan vi göra åt det? Och när vi faktiskt vred och vände lite på, är det ett problem med mycket överprövningar? Eller är det så att det är hanteringen av överprövningarna som tar för lång tid? Här tänker jag att finns det en rädsla att råka ut för överprövningar om man använder för komplexa utvärderingsgrunder? Är det därför liksom mindre risk att få en överprövning om man utvärderar på pris? Jag tror absolut att det är en delförklaring. Och alltså, överprövningar, det vet ni alla, det är ju oerhört många. Det är cirka 3000 överprövningsmål per år i Sverige. Och det måste vara inofficiellt världsrekord, i alla fall Europarekord. Och det beror ju på att det tar... Problemet är inte att det är så många överprövningar, antalet. Problemet är att det tar så otroligt lång tid och det är svårt att säga. Det kan ju ta 1 år att få. Vi hade ett fall förra på 10 månader och då kan ju inte ens... Ja, men ska Martin göra en upphandling och ska vara klar till nästa sommar? Ska han göra klart den nu då för att vänta på att det kommer en dom? Det är ju helt orealistiskt. Så att då är det mycket säkrare att ta pris. Då är det är mycket svårare för en missnöjd företag att ifrågasätta det om det är pris. För det är inte mycket att göra. Och det är ju negativt, tycker jag. Ja, en reflektion där också. Det är ju, vi pratar mycket om det som blir överprövat, långa processer. Vi som leverantörer blir lidande, upphandlande myndigheter blir lidande. Men vi ser också de som blir avbrutna. Ja. Vi pratar ju om att det är 6-7% av alla upphandlingar som blir överprövade. 12% blir avbrutna. Det är ju ett fack som vi inte riktigt pratar om. De avbryts på grund av krav som inte går att uppfylla. Det kan vara att det är för få leverantörer som lämnar anbud. Ja. Det kan vara också att man överstiger den budget som upphandlande myndighet har. Och det är en viktig del också att ha i den här samverkan när vi diskuterar det, tycker jag. När det gäller kravställning då? Hur kan vi komma vidare där? Hur får vi in innovation? Hur får vi in andra krav än detaljer kring funktionalitet och lägsta pris? Jag skulle vilja kommentera lite där och det kopplar nästan till det du sa, Martin. Du pratade om avtalsfabriken. Jag vet inte om ni känner igen det, ni som arbetar inom offentlig marknad, men att det är första anbud, sen ska vi ha nästa och tredje och det är ett löpande band. På leverantörsfronten så pratar vi om anbudsfabriken. Det är ju lika illa som när vi pratar avtalsfabriken. Det vill säga att snabbt göra ett anbud, leverera nästa anbud. Och det är här vi behöver ta ett stort grepp, tror jag.
där vi tillsammans gör det mer strategiskt och kreativt. Mm. Det lyfter ribban för att orka driva igenom de här anbudsförfrågningarna med mer sunda krav. Ja. Ja. Mm. RFI, det är rätt verktyg för att jobba fram rätt och en balanserad kravbild. Absolut, ja. Alla typer av dialog, förhandsdialog och även under, under själva upphandlingsförfarandet, frågor och svar, att hantera det snyggt och bra. Och sen även dialog under, framförallt kanske, när man är avtalspartners. Ja. Jätteviktigt, absolut. Jag vill inte backa kanske, men jag vill kommentera det här med, jag ibland retar mig lite på när man brukar säga pris- eller kvalitetsupphandling. Jag tycker inte att man ska dra gränsen däremellan. Och det kan man göra om man är en upphandling som utövar företrädesvis på pris, om man inte ställer några kvalitetskrav alls. Ja, då är det ju korrekt, då är det pris eller kvalitet. Men det är väldigt sällan det är så. Skillnaden menar jag, det är, här har vi definierat den här kvaliteten vill vi ha. Sen kan man göra det bra eller dåligt då. Och i det andra fallet, då kanske man lämnar mer innovation, öppning för leverantören att så att säga föreslå en bättre lösning. Och det är ju väldigt, väldigt attraktivt, så det är fortfarande någonting väldigt positivt där. Men jag skulle inte vilja ställa pris kontra kvalitetsupphandling. Jag tycker det är lite slarvigt. Mm. Om du tar SOIs perspektiv på det hela, vad ger ni för råd till era medlemmar? Hur ska man komma ur det här? Hur ska man kunna jobba mer med dialog och med en annan? Ja, alltså SOI, vi tog fram för några år sedan en strategi för offentligt inköp. Och några punkter ur den är viktiga, tror jag. En har jag varit inne på, inköp ska vara ett strategiskt verktyg för den organisation du jobbar i. Det är väldigt, väldigt viktigt. Då menar vi, då kommer de här, då har man en ambition med affären som är något annat än att bara ersätta det gamla avtalet. Så det är en viktig. Den andra är kompetensfrågan, därför att mycket av det vi pratar om, vi uttrycker som att man är rädd för att det blir större risk för överprövning. Ja, det kan det vara, men det är också ganska, det är mer komplext att bygga andra typer av upphandlingar, utvärderingsmodeller eller för den delen även dialoger eller konkurrenspräglade dialoger och så vidare. Det kräver mer av organisationen, så det är också en kompetensfråga. Ja, jag vet att ni har tagit fram en kompetensprofil och ni har också diskuterat en del om fokus på ökad utbildning för inköpare och upphandlare också. Ja. Den kan man hämta uppe på Hästgatan om man vill ta en promenad i regnet här. Så. Jag tänker det handlar ju också om att man som leverantör vågar ta dialogen och ta kontakt och vara proaktiv och faktiskt marknadsföra de möjligheter som finns. Just det, nej, det stämmer bra. Jag tycker att Martin säger det bra när det är kompetensfråga, det är oro kring upphandlingar att de ska överpröva. Det är detsamma gäller oss leverantörer. Det vill säga att vi ska ju se till att vi har kunskapen. Vi ska se till att vi har rätt förutsättningar att lämna anbud. Och vi ska ta dialogen. Vi ska vara proaktiva. Det finns någon form av så här falsk sanning om att man inte får närma sig upphandlande myndigheter. Det är klart vi får. Det handlar bara om att ta taktpinnen. Så det är mitt budskap till mina leverantörer här ute som sitter i publiken. Kör på. Ja, vi ser ju i vår anbudsbarometer att det faktiskt finns en lite av en missuppfattning att man inte kan ta eller får ta kontakt och ha dialog. Hur kan vi förbättra det här då? Är det någonting vi kan göra tillsammans? Jag skulle kunna svara från leverantörens håll att bjuda in till dans. Alltså vad vi själva gör i vårt forum och vårt bolag, det är att vi under hösten kommer bjuda in alla upphandlare som är kopplade till välfärdsteknologi till ett forum. Och gör vi det som leverantörer i olika branscher, ja, men då kommer vi få en dialog där vi tar bort de här hindren och barriärerna som kanske är falska, så att säga. Mm. Så samverkan och ta ansvar, egen ansvar. Yes. Samverkan. SOI gör en hel del också, såklart. Ja, jag håller med. Det är klart, självklart ett gemensamt projekt där med att öka dialogen i alla stegen, skeden av en upphandling. SOI driver just nu kompetensfrågan väldigt hårt, som vi sa. Vi står idag och diskuterar vår kompetensprofil ihop med upphandlingsmyndigheten. Vi kommer att runda bordsamtal imorgon bitti med några personer som vi vill diskutera möjligheten till högre utbildning på området i landet. Så att kompetens är jätteviktigt, och att lyfta inköpets roll
i våra organisationer. Och vad skulle man kunna göra för att få bort den här oron kring överprövningar då? Finns det någonting man som upphandlare kan tänka på? Jag är ju inte upphandlare, men jag är jurist. Jag skulle säga att de får helt enkelt ta in fler jurister och döma på de där målen. Ja, men det går ju inte. Det finns ju liksom, man talar om specialdomstolar, men det är samma problem igen. Det är ett begränsat antal personer som ska döma. Det är ganska komplexa mål, ska jag säga. Väldigt komplexa mål. En affärsmodell och liknande. Men jag tror att det är det man måste göra för att få bort det där. Det kan vara viktigt också att lägga till att titta på goda exempel där man verkligen har lyckats med att göra upphandlingar där vi inte bara pratar lägst pris utan där är kvalitet, användarvänlighet etc. Och kanske köra någon form av copy-paste på det och vidareutveckla. Jag tror att man måste våga som upphandlare också, det är lätt för mig att säga, men man måste våga om man går in på kriterier förutom pris så måste man våga sticka ut hakan lite också om man ska kunna köpa funktion och höja kraven och våga göra ganska skarpa krav. Så att inte alla utvärderas, för är det ett antal storföretag som lämnar anbud så kommer de alla att få högsta poäng på kvalitet för det är för trubbiga eller för platta krav. Och då blir ju pris i alla fall avgörande, så då kunde man nästan ha satt skallkrav då högt och sen bara gått på pris. Så du menar den här bubblan med pris och kvalitet, den är egentligen mycket mer bara pris också för att det är för platta eller för flata krav? Om vi säger att pris står för 60% här, skulle vi titta på de här pris- och kvalitetsupphandlingarna skulle vi kanske hitta ett antal procent till där egentligen pris där helt avgörande. Och det är klart pris där är viktigt som Martin säger, men man kanske skulle kunna jobba lite mer med att tuffa till alltså de övriga utvärderingskriterierna, det tror jag. Men hur säkerställer vi att vi får ut den här samhällsnyttan, den här kvaliteten och innovationen? Vad händer i utvärderings- och uppföljningsfasen av ett kontrakt om vi använder pris eller pris och kvalitet eller kostnad? Mm. Ja, men hur vi säkerställer, jag tror till att börja med kan jag säga att låt oss vara beredda på att vi kommer alltid ha en bulk av upphandlingar som är av den lite enklare sorten där det kanske faktiskt är så att här är det rimligaste sättet är att upphandla på pris och att den kanske till och med är ganska så stor. Därför att jag tror att man behöver skapa utrymme för dem där det är verkligen viktigt, där man kanske vill åt innovation och vill ha öppnare funktionskrav till exempel och se vad kan marknaden erbjuda. Det som jag egentligen menar skillnaden mellan pris och en annan typ av upphandling. Därför att man har även kvalitet i prisupphandlingar. Nu säger jag det igen. Hur följer vi upp det då? Sen i exakt, under avtalets då, precis. Längd. Jag tror nämligen det kan ha kanske lite grann med det här att göra också. Att utvärderar man på kvalitet, man låter kanske ett antal leverantörer beskriva olika förslag att lösa någonting. Och särskilt om det är tjänster man köper. Då är det ju så att man kan säga att då ska man ju egentligen också även följa upp under avtalsgenomförandet att det är faktiskt så man jobbar. Man kanske har fått en massa mervärdespoäng för att man har beskrivit någonting väldigt fint, ett fint sätt att jobba med klienter och huvudmannens vägnar. Till sådär. Och då är det ju faktiskt så att om ett antal leverantörer har förlorat för att de har skrivit att så här fint ska vi jobba, då är det ju faktiskt det man ska följa upp också. Så att det är därför tror jag man behöver reservera det här till att de upphandlingar och affärer där det verkligen spelar roll, där ska man lägga krutet och sen acceptera att vi kommer ha ett antal upphandlingar där som vi ska hålla enkla och de ska vara det och man ska inte behöva skämmas för det, lite så tänker jag. Jag tänker på den här statistiken som jag har visat här idag. Det finns ju en oroande trend i att det blir mer fokus på lägsta pris. Men håller ni med om den? Eller är det, förenklar jag bilden när jag säger att nu går vi i fel riktning, nu uppnår vi inte den nationella upphandlingsstrategins mål, Agenda 2030, alla de här övergripande målen. Är vi på rätt väg eller vad händer? Jag kan väl börja lite då. Jag är lite oroad är jag nog därför att jag ser inte, men jag uttrycker mig lite, jag ser lite för lite av funktionsupphandling, lite för lite att vi frigör innovation, lite för lite att vi använder upphandlingen som ett verktyg för politiska mål och lite så att flytta samhället.
Så att, och om det visar sig genom att man gör för enkla upphandlingar där bara tittar på pris, ja, då ska man väl vara lite, tycker jag, orolig över den. Eller att vi behöver jobba hårdare då, ska jag väl säga. Satsa mer på kompetens. Du har nämnt det med anbudsfabriken. Det känns ju lite som att det är också ett bevis då på att leverantörerna lägger tid på anbudsfabriken snarare än en långsiktig dialog. Ja, just det. Jag skulle säga så här, jag tycker att Martin är helt rätt på det. Men sen ska vi också säga att det är liksom ljus i tunneln. Vi ser myndigheter som verkligen försöker göra de här mer komplexa upphandlingarna för att liksom möjliggöra innovation och framtidstänk. Och det är ju det som är det viktiga för oss leverantörer att suga upp och förmedla det till andra myndigheter, eller hur? Här finns ett par exempel hur man har lyckats. Varsågoda och prova. Så det uppmanar jag faktiskt alla leverantörer att göra. Hittar ni bra exempel, sprid det bland era kunder så att det börjar nyttjas. Man kan väl säga bara att våran bedömning av antalet upphandling, det är ju ren statistik, så kan man säga att med tanke på att det kom nya regler för ganska prick, det är 2,5 år sedan, så borde det i alla fall ha gått åt andra hållet. Det kan man ju säga, utan att då är det ju något som är lite fel. Om man nu vill syfta till att öka fokus på något annat än pris, så är det ju lite märkligt att inte det har inträffat då. Så någonting är lite skumt, kan man säga. Diplomatiskt uttryckt. Någonting är lite skumt här. Jag tänkte faktiskt öppna upp för frågor från publiken, om det finns någon. Jag har en mikrofon här lite längre bak. Har vi någon leverantör här? Vi har ju ett gäng leverantörer i vänsterflanken här. Har ni någon bra fråga här? Annars börjar vi ställa här frågor. Vi Thomas Thursen heter jag, jobbar på ett företag som heter Norba. Sopbilar, offentlig upphandling, hälften av uppdragen ungefär. Och det är klart att den dagen man förlorar en upphandling eller tre på lottning, då blir man lite bitter på offentlig upphandling, kan man väl säga. Men alltså, jag tror att ni är rätt på det när det gäller den dagen jag gör det. Då blir man ju förbannad och säger att det här det är ju ingen jävel, de kan ju inte någonting ungefär. Och lite är det nog kanske en brist på kunskap som ni varit inne på. När vi förlorade upphandlingen på lottning så kallar jag det feghet. Men det kan ju också vara för att fem myror är fler än fyra elefanter. Det vet alla. Den går aldrig att överklaga. Så att just ha den här dialogen, det tror jag är jätteviktigt. Det är skitsvårt att få till den ibland, men det är jätteviktigt. För där ligger nog mycket av det hela. Samtidigt som det är som att sprida sin egen kunskap på hur man liksom gör upphandling. För det är inte lätt att vara en inköpare och sitta och upphandla lite grovt överdrivet pennor eller sopbilar. Utan då måste man ha ett annat team som hjälper till på något sätt. Det var väl ingen fråga, det var mer en reflektion. Ja, tack för reflektionen. Jag kan bara kommentera, jag hörde faktiskt förra veckan uppe i Dalarna så var det ett kommunalt bolag som avgjorde en upphandling genom att kasta tärning. De hade tre likadana priser, det var en förenklad så man kunde dessutom förhandla, men de kastade tärning och mindre som jag hjälper sa att du förlorade på tärning. Den är ändå lite spektakulär idag tycker jag. Med spelmissbruk och så. Så att det var ju lite tokigt. Kan man ju ta om spelmissbruk då. Men det var, så den är värre än lottning skulle jag vilja påstå. Vi är inne på det här lite också kring resurserna. Att, som upphandlande enhet har man kanske inte resurser att lägga all kraft på varenda upphandling. Och man kanske inte är expert på IT-system och pennor och sophanteringssystem och allt vad det kan vara. Ska alla börja jobba kategoristyrt? Det går ju inte om man är en liten upphandlande enhet. Nej, kanske. Det beror nog på, skulle jag säga. Kärnan i det kategoristyrda arbetssättet, det handlar väl egentligen, så om man går till bare minimum, så handlar det om att man tänker tvärfunktionellt och lägger upp strategier för de kategorier man anser viktiga. Inom det här segmentet, hur ser vår strategi ut och så vidare. Då ska man vara riktigt liten för att inte kunna jobba så. Men jag förstår, och det vet jag, vi pratar med många medlemmar som jobbar kanske i mindre kommun. Det är ju en stor uppförsbacke då kanske att få till ett sådant förändringsinitiativ och säga att vi vill göra om vårt sätt att arbeta. Så att det är klart, det kan vara svårt, absolut. Men det är det jag menar, jag vill ju liksom att våra ledningar, kommunledningar, regionledningar, myndighetsledningar ska vakna upp för det här och faktiskt se sitt ansvar att det är väldigt mycket pengar som vi omsätter i offentlig upphandling.
har vi inte högre ambitioner än så här? Mm. Titta på din egen organisation som du ansvarar för. Vad har jag skapat för förutsättningar för bra affärer? Mm. Det kan nog vara intressant ibland. Bra affärer för 700 miljarder. Ja. Och fantastiskt fina affärsmöjligheter och mycket samhällsnytta som vi kan uppnå. Men om jag ska försöka summera lite dagens diskussion då, så är det ju kompetenshöjning, det är mod som behövs att våga använda de nya möjligheter som LOU ger oss. Dialog och kanske vara lite obs på det här. Hur ser kravställningarna ut? Och förenklar vi? Är det risken för överprövning som gör att vi använder utvärderingsgrundpris i så hög utsträckning? Vill ni lägga till någonting här? Nej, men jag tycker du har fångat upp det bra. Jag vet inte vad ni säger i publiken, men det känns ju som det är grundbultarna i den här diskussionen. Ja. Det handlar ju bara om att vi tar åt oss det och agerar på det också, så att vi inte står här om ett år och så är det samma trender vi ser där ute, eller hur? Ja. Det finns ju en fantastisk möjlighet att skapa samhällsnytta och göra skillnad där. Så jag tycker vi tar vara på den möjligheten och följer vi upp det här, tycker jag, fortsättningsvis och ser om trenden här ändrar sig eller om det fortsätter i samma riktning. Och precis när du säger det så lyser ju solen. Ja, det lyser solen upp här. Som på beställning, det finns massa fina möjligheter. Vad härligt. Då avrundar vi våra 30 minuter där och tack för att ni tog er hit i regnet. Ja, tack. Tack. Tack Marie. Tack.